kalaset. Ja, ser du, Gösta. Ni kommer väl? Ja, det är klart att vi kommer. Ja, vad bra. Doris, har du någonting som vi kan visa för pipen? Medan vi håller på och förbereder för kalaset. Och för alla barnen såklart. Ja, nu vet jag. Jag har en show för Gösta, va? Ja, sen är det Sigge och Gunnar också förstås. Det är bra. Tack så mycket, Doris. Hej då. Vadå? Doris och Gösta och Sigge och Gunnar. Ja. Nästa! God afton! Ja, men, finns det biljetter kvar till föreställningen? Ja, till vilken föreställning menar ni? Ja, vad ger ni? Ja, vi ger bland annat showtime. Ja, är den bra? Ja, den är väldigt bra den. En biljett då, tack. Ja, jag ska se om det inte är utsålt. Jag har ett ögonblick. Utsålt? Nej, men det får inte vara utsålt. Ja, vilken tur! För att vi har nämligen en biljett kvar, den sista här. Priset? Ja, det blir 5 kronor. Tack. Där hade jag tur. Ja, det vill jag lova. Oj. Jag tänkte sista platsen. Vad kan det vara? Var ska jag sitta? Jag förstår inte det. Jaha, då får man be om biljetten då, tack. Ja, varsågod. Det framgår inte där var jag ska sitta någonstans. Det är så oklart. Oklart är vad det är. Men jag sätter mig här. Nej, det går inte. Den platsen är upptagen och den kan man inte se sen när jag... Alltså, när den stora artisten uppträder, utan här ser man väldigt bra där. Ja, men då sätter jag mig här. Ja, trevlig afton. Heder och tack. Segarottor, fruktkolor. Fröken, jag vill handla. Har ni tryffelnougat? Ja. Tyvärr så är den just slut, tyvärr. Alltså, ja, men fruktkolor är inte dumt heller. Nej, det är inte. Tar vi det? Men oj. De var slut om med. Alltså, men ni sa jag har... Popcorn har jag. Ja, men då tror jag att jag tar popcorn. Ja, vad bra. Varsågod, de är alldeles nästan nypoppade. Härligt. Nu börjar föreställningen! Oj. Mina damer och herrar, madame, monsieur, ladies and gentlemen, hjärtligt välkomna ska ni vara till Doris Showtime. Idag ska ni få träffa världens bästa lindanses. Bravo, bravo. Tackar. Jag har dansat lina på scener världen över. Och nu, kära publik, har turen kommit till er. Klappa händerna då, Gösta. Ja, men du skulle ju gå på lina. Ja, men jag har ju gått på lina. Så här, jag har gått på lina. Kära Doris, linan ska väl hänga i luften. Nej, men vem har sagt det? Ja, det är klart. Jaha, det är ett trick. Ja, ett toppentrick, Gösta. Ja, jag förstår. Men Doris, ja? Skulle inte du kunna visa mig det tricket? För det skulle vara så roligt att kunna göra det om man någon gång blir bjuden på grävlingsbal. Ja, det kan jag. Varsågod. Ja, tack. Mina damer och herrar. Varsågoda, världens bästa lindansör, Gösta Grävling. Är det så här man gör? Ja, precis. Och så ska du niga lite också. Så, bravo, där kakor. Ja. En gång till, ja. En gång till, det är bra, Gösta, det är bra. Vinka på publiken, Gösta. Så, ja, bra. Ja. Välkomna till en ny show med mig, Sigge, och rekordigelkotten Gunnar. Ja, hittills har ju för sig inte Gunnar lyckats slå något rekord, så det blir väldigt spännande att se hur han ska lyckas den här gången. Idag ska han försöka slå rekord i missförstånd. Ja, välkommen Gunnar. Du ska alltså försöka slå världsrekord i missförstånd. Inte alls. Det här måste jag helt ha fått om bakfoten. Men enligt mina papper... Dina papper? Har du fler än en pappa? Nej, alltså enligt mina papper, mina minnesanteckningar, så ska du slå världsrekord i att missuppfatta. Ska du? Nej, du! Det står så här. Ja, tack, bra. Fast det heter väl, hur står det till? Ja, själv tänkte jag försöka slå världsrekord i missförstånd. Ja, alltså, om jag säger en sak
så förstår inte du vad jag menar utan tror att jag menar något annat. Har jag sagt det? Till exempel om jag säger att du ska slå hastighetsrekord på spark, så tror du att jag menar att du ska sparka något så fort som möjligt, medan jag då egentligen menar att du ska åka på en spark så fort som möjligt. Ja, men verkligen inte. Verkligen inte vadå? Ja, men jag begriper inte var du har fått det här med spark ifrån. Ja, det måste du ha fattat fel. Jag ska slå världsrekord i missförstånd. Ja, men det är ju precis det jag menar. Nej, medar, det heter medar. Jag har de där skenorna som sitter på en spark som gör att den glider på snön. Men det är alltså inte spark jag ska slå världsrekord på, utan är att missförstå. Jag är inte riktigt säker, men på något sätt så känns det som vi verkligen är på väg att sätta nytt rekord här idag. Hurra! Jag är världsmästare! Missförståndsvärldsmästaren Gunnar! Yeah! Äntligen, Gunnar! Yeah! Vi lyckades! Ja, du lyckades! Efter alla dessa försök! Ja! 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 Fast nu förstod ju du. Va? Vadå? Alltså, rekordet i missförstånd måste ju vara att man inte ens förstått vad det är för tävling man ställer upp i. Att man tror att det är något annat man ska tävla i. Alldeles riktigt. Rekordet är faktiskt en elefant som var med i en skidtävling, men missförstod och trodde att det gick ut på att bajsa så mycket som möjligt. Jaha. Ja, precis. Hon hade missuppfattat precis allting. Hon hette Inga. Och när hon ropade i högtalarna att Inga har vunnit, då gick hon därifrån. Hon trodde och menade att ingen hade vunnit. Precis, snacka om att missförstå. Alltså, hon hade inte ens förstått vad det var för tävling hon ställde upp i. Nej. Men det visste ju du. Ja. Ja, då måste man ju säga att elefanten Inga fortfarande missförstod mer än du. Jaha, du tänker så. Nu förstod jag inte. Gunnar, du förstod visst. Tusan också. Då blev det inget världsrekord. Nej. Men det var kul ett tag. Jag får försöka igen nästa vecka. Jag kanske kan slå världsrekord i att vara den som misslyckas med att slå flest världsrekord i världen. Ja, det tror jag skulle vara något för dig. Ja, det kan ju bara inte gå fel. Nej, hej så länge. Ja, hej. Ja, vi får väl se. Gunnar kommer säkert snart tillbaks med fler världsrekordförsök. På återseende och ha det så bra så länge. Hej, hej. Nästa gång, Gunnar, jag är säker på att nästa gång så sätter du ditt världsrekord. Det gäller att inte ge upp, man måste vara envis, eller hur? Just precis, ja. Att inte ge upp, utan man måste fortsätta att prova och jobba. Hörni, man har en dröm, men man följer drömmen. Hallå! Förberedelserna, är vi klara med dem? Har någon gjort placeringskorten till exempel? Ja, jag har gjort dem, de har jag här. Nu ska vi se vad jag fixar ordning i saften. Jag har saften, ja. Men vadå, Johan, du ska vadå saften? Vi skulle ju göra tårtan ihop. Ja, men jag gör saften nu först. Men tårtan då, det måste ju vara en tårta. Pippen kan inte vara som tårta. Henrik, du kan väl göra tårtan. Gör tårtan du. Jag kan göra tårtan. Ja. Jag kan. Vad bra, Henrik. Vad bra, för då kan ju vi titta på herr Mask. Åh, jävlar. Nu ska han få de gamla fåren. Hur är det att börja i skolan? Jag frågar min polare Johan. Så är det att börja i skolan.
omkring här inne. Va? Ja. Nej. Jo. Någon som smyger. Ja. Jo. Nej, men Sara, inte gömma dig bakom mig då. Varför skulle du gömma dig bakom mig för? Gömma bakom dig idag. Men det är ju någon där. Det är ju någon där. Ta lugnt. Alltså, det är inte så lugnt. Det är ingen fara. Det är... Hej Jonas. Hej Tudor. Hey. Nej, men jag tänkte titta lite, för det var, jag ska ju börja ut i skogen egentligen, men kolla förbi lite. Ja, men vi blev verkligen, eller jag menar Sara blev verkligen mycket rädd. Ja, och vi, nej, men jag bara trodde det var något. No, nej, men vad fin jag har gjort förresten. Tycker du det? Ska bli kalas här. Fint alltså. Jättekalas ska vi ha. Ja, det ser, jag har haft kalas en gång också nämligen. Har du? Ja, jag hade det. Jag var ute i skogen hade jag kalas, och då var det, men då var det bara djur som fick komma. Men vet ni vad? Kalas. Det är ju något som alla gillar. Det blir det. Kalas. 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 Karen kommer. Han sitter där. Och han vill nog kanske ha en morot såklart. Oj, musen här. Den får sitta på den höga pallen, vad bra. Älgen får den rejälaste moroten. En skata, den kan sitta här. Ekon. Hon får sitta där då. En liten bit sockerkaka till henne där. Och sen är det väl, jag ska ju komma också. Jag sitter här på kalaset. Och här är det ju då den här vita, ni vet. Han ska sitta där. Ja, då var allt klart. Åh, vilket kalas det blir. Och med ekon och skatan kommer sitta här. De kommer bli glada. Och mätta kommer de att bli. Ja, ja. Kan du börja? Kalase. Jag bara vänta. Ja, det verkar inte komma någon. Det var väl dumt att tänka att de skulle komma hit och sätta sig här. Man får... Vi får gå till dem istället! Eller hur? Så. Och sen sätter jag dit den här så de vet vems kalas det här är. Varsågod. Tack så mycket, skatan. För ditt fina plockepinn-spel. Smaklig måltid, ekorn. Äpplen, det gillar nog han. Och småfåglarna kan ju picka på dem också. Det kan bli lite ont om vatten på vintern när det fryser is. Då får de vatten och picka på äpplena. Och här ska jag lägga in en liten nöt. Här är det sista. Till Tudor. Tudor, varsågod. Ja, det där gillar du, va? Mycket olika gött. Jag undrar om de djuren också tyckte om det här. Du har ställt ut dem. Det kan ni prova hemma. Lägg ut några goda saker och sen kan man gå dit och efter och se om de har gillar eller inte. Herre min ge. Någon har bajsat i kungens sal. Titta bajset. Välkomna ska ni vara till dagens gissa bajset. Direkt från kungliga slottet. Vi dyker ner.
Ja, de här känner jag igen. De har jag sett förut, de här runda små bajskulorna som ser ut som nästan spelkulor. Det här är så lätt tycker jag. Så jag ska göra det lite svårare. Jag ska inte säga någonting. Det blir ett knäpptyst, gissa bajset. Ledtråd nummer 1. Bak, två fram. Oj. Det skulle vara tyst. Okej, nu får jag prata. Har ni gissat klart? Ledtråd 1. Hoppa bra. 2. Det var de där spåren som är så roliga. 2 först och så 2 på sidan. 2 först och så 2 på sidan. Så här. Och 3:an var rejäla öron. Det här bajset kommer från en hare. Och vet ni vad jag har lärt mig? Att haren äter upp sitt eget bajs för att den ska få i sig allt nyttigt. Men den äter bara varje bajs en gång, för sen finns det inget nyttigt kvar, så då bara bajsar den ute. Ja, bra idé det där tycker jag. Ja. Ut till djuren, ja, i skogen. Ja, för först tyckte jag det var lite tråkigt, var ingen som kom. Ja. Och sen var det värsta dagen ändå. Jättebra. Ja, jag var mycket nöjd. Jag kan inte stå här och babbla, hörde ni. Jag måste ut i skogen, vet ni. Ja. Hälsa alla djuren. Ja. Tack så mycket. Hej, Jonas. Hej, Tudor.